cykel. Står på stora klingan idag. Kommit ner någon gång. Ja. Liket. Här åt. Typ här. Ja, jävligt kul. Där kör jag. Idag också. Slag i sadeln. Jag skulle hålla till höger här. Här. Just det, och här blir lite tokigt. Jag måste nog sänka sadeln lite. Thank you.
full. Aldrig med sig fart. Yes. Den här passagen. Gegga till honom. Faktiskt. Stack. Stack. Kör vi jävla bra spår här. Oh, just det. Oh, shit. Han lagat trailen lite. Handskar på mig. Det behövs. Yeah.